Hej och välkommen till Skäggfobi, kanalen där vi inte snackar om fobi för skägg utan om social fobi, ångest och depression. Jag berättar min historia om hur jag kom underfund med att jag hade social fobi, när det började och hur det har sett ut under min uppväxt. Det här är en avstickarvideo där jag går tillbaka i tiden och tar upp saker som jag utelämnade ur min vanliga serie eller att jag hade glömt bort det helt enkelt. Det här är en sån sak som jag kom på i efterhand. En sak som jag både skäms över att ta upp, och jag gruvar mig för att ta upp det. Jag vill egentligen inte berätta om det här, men jag känner att jag måste. För att det är en del utav hela historien. Strax efter att jag hade varit på min reseledarutbildning så kom jag hem och blev tillsammans med en tjej. Och jag berättade i en video att hon var otrogen, vilket gjorde mig jätteledsen. Men jag tog inte upp hur ledsen det gjorde mig. Det här var ju min första riktiga flickvän. Och jag var ju rätt labil som det redan var. Jag vet inte vart jag ska börja. Och jag känner att det är väldigt jobbigt att prata om det här. Men det här är den enda gången då jag verkligen var rädd för mitt liv. När hon gjorde slut, eller när hon var otrogen, så var det ju såklart med någon jag visste vem det var, eftersom orten jag bodde på inte är speciellt stor. Och det gör ju det hela väldigt mycket jobbigare, eftersom jag vet att alla andra mina kompisar visste om det här. Alla andra som bor här får veta om det här. Och det kändes hela tiden som att alla visste om det utom jag, och det var något som jag tyckte var jättejobbigt. Men jag kommer ihåg att jag grät konstant i flera dagar. Jag tyckte det var så jobbigt för jag hade ingen att prata med. För den här nya killen som den här tjejen hade varit otrogen med, han var rätt populär, så att ingen vågade egentligen gå emot honom. Så att mina bekanta eller vänner, eller vad man kallar det, sällade sig mer till honom och på hans sida än till mig, vilket gjorde att jag kände mig ännu mer ensam. Det slutade i alla fall med att jag sitter i min bil. Jag ska visa er. Kom. Jag sitter i min bil där, på den där parkeringen utanför Sibylla. Och jag gråter. Jag kan inte andas. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Men det är inte allt. Jag sitter där med en kniv i handen, för jag ville inte leva längre. Och jag har inte berättat det här för någon förutom 2 personer som faktiskt hjälpte mig just då. Och det är Jenny och Fredrik. De var ett par på den tiden, och jag kommer inte ihåg om det var att jag skickade ett sms till dem som ett rop på hjälp, eller om de kom förbi och såg mig i bilen där. Men de tog den här kniven från mig. Jag vet inte om jag verkligen hade tänkt göra det, men jag var helt förstörd. Allt gick emot mig. Jag visste inte hur jag skulle ta mig ur det här. Jag var som sagt ung fortfarande, men det tar inte bort känslan av att allt kändes förjävligt. Och jag är så glad att de kom förbi och tog den där kniven av mig. För jag vet inte vad som hade hänt annars. Och jag hade inte fått uppleva livet som det har varit. Mitt liv har varit väldigt upp och ner. Det har varit så mycket dåligt, men det har också varit väldigt mycket bra. Så att jag skulle inte vilja byta bort det mot den där dagen med kniven. Att det skulle ha gått på något annat vis.
Även om jag mår dåligt ibland så älskar jag livet och jag tycker det är jättekul att leva och jag vill fortsätta leva för evigt eller resten av livet. Men just den här dagen kände jag att det här funkar inte längre, det här går inte, jag vill inte leva. Jag vill avsluta det här nu för att jag är så himla ledsen. Jenny och Fredrik kommer och tar den här kniven ifrån mig. De tar också mina bilnycklar. Jag hade körkort då. Så jag måste ha varit 18 eller 19. Men just den här känslan av att någon brydde sig gjorde att jag började gråta ännu mer. Jag vet inte vad som hände, men de blev mina nya kompisar och jag har för mig att vi började umgås rätt mycket efter det. Och de tog aldrig upp det här. De pratade med mig om det här kanske lite grann, men de tog inte upp det på ett skuldbeläggande vis. De ifrågasatte mig inte, utan de var där och stötta och tog hand om mig istället. Och det här vände ju till slut. Jag slutade vara ledsen över att min dåvarande flickvän var otrogen. Jag började må bra igen. Jag tänkte ju ofta på den här situationen och det gör jag fortfarande idag. Jag bor ju på samma ort igen och när jag ser den här parkeringen utanför Sibylla så kan jag inte sluta tänka på att där satt jag med en kniv i handen och tänkte ta mitt liv. Tror jag. Det kändes som det då i alla fall. Men jag är så glad att jag inte gjorde det. Och det här är ju någonting som mina föräldrar inte visste om. Ingen visste om det här. Jag har inte berättat det här för någon efter den här händelsen. Möjligtvis min nuvarande flickvän eller min fästmö. Eftersom vi berättar allt för varandra. Men det är också en sak med den här videon som gör att jag är lite nojig och lite rädd. Och jag tycker det är skitjobbigt att prata om det här och lägga upp den här videon så att alla kan se. Men jag tänker inte skämmas längre. Jag tänker inte skämmas för att jag har mått dåligt. Och jag tänker inte skämmas för att jag gjorde som jag gjorde. För det här är också en terapi för mig själv. Att få prata om det här. Och jag hoppas att det kan komma ut till fler människor som kanske känner likadant. Att fler får se att man är inte ensam att känna så här. Det händer hela tiden och för mig gick det ju bra. Och det lovar jag att det kan göra för dig också om du mår dåligt. Ni som kollar på den här kanalen och tror att det här kan hjälpa någon, dela gärna det här med någon. Gärna privat i ett meddelande, för det blir mer personligt så. Och berätta gärna om den här kanalen för folk ni vet kan må dåligt, eller om ni känner någon som mår dåligt. För jag kommer gå igenom hela mitt liv. Jag kommer ta upp en hel del negativa saker, speciellt nu i början. Jag kommer också ta upp saker som har gjort att jag har kunnat vänt på det hela, och att saker som har gjort att jag mår bra och bättre, och tips som jag har fått eller jag har kommit på själv som har hjälpt mig i jobbiga situationer. Saker att tänka på, saker att göra, saker som inte gör att jag gräver ner mig själv lika mycket längre. Det här var en avstickare från min vanliga historia. Och det är också kanske, det här är en av de mest jobbiga videorna jag kommer göra. För jag har några händelser i mitt liv kvar som har varit värre. Men de kommer ju i andra videos såklart. Jag hoppas ni har gillat att titta på den här videon. Lämna gärna en kommentar om ni har varit i samma situation, eller om ni vet någon som är i samma situation eller har varit. Jag skulle bli jätteglad om ni delar med er av min kanal, och om ni fortsätter titta genom att prenumerera. För jag kommer gå igenom hela min livshistoria. Tack så jättemycket. Vi ses i nästa video. Ha det bra.